Därför lämnar Kristin Kaspersen Let's Dance. Kristin Kaspersen har, tillsammans med David Lindgren, guidat tittarna mellan dansframträdanden, utröstningar och inslag i Let's Dance 2023. Men i lördagens avsnitt av TV4 Långköraren kommer Kaspersen att lysa med sin frånvaro. Kort innan premiären av årets Let's Dance-säsong stod det klart att Petra Mede inte skulle återvända som programledare för programmet. Läs om varför Petra Mede fick hoppa av Let's Dance 2023 här. I samma veva kom nyheten att Kristin Kaspersen skulle ta Medes plats bredvid David Lindgren i TV-rutan. Jag ska göra mitt yttersta för att tillsammans med David, dansarna, deltagare och jury se till att det blir en fantastisk säsong, sa Kaspersen i ett pressmeddelande som TT rapporterade om då. Otrohet, uppbrott och bröllop. Kontrakterat var att jag är träningsinstruktör på Soneva Fushi, skriver Kaspersen i ett inlägg på Instagram. Erik Saade ersätter Kristin Kaspersen i Let's Dance. När Kristin Kaspersen är träningsinstruktör på Maldiverna blir det artisten och förra årets Let's Dance-vinnare Erik Saade som hoppar in som programledare. Lycka till Erik, det kommer bli så bra, skriver Kaspersen i ett annat inlägg.